Det vill säga patienter inom vården eller föräldrar och elever inom skolan får mer att säga till dem. Men privatiseringen leder till att vinstintresset kommer in. Och när vinstintresset kommer in, då blir det omöjligt i längden att upprätthålla det som Göran Hägglund talar om. Nämligen vård efter behov. Att välfärd ska fördelas efter behov och inte efter frånbok. För då kommer företagen att söka sig till den mest lönsamma vården. Den mest lönsamma utbildningen som man kan bedriva. Och när man gör det, då väljer man bort det som inte är företagsekonomiskt lönsamt. Men samhällsekonomisk nytta och företagsekonomisk lönsamhet är två helt olika saker. När riskkapitalbolagen nu kommer in och driver sjukvård till exempel, då har de inget som helst intresse av att arbeta förebyggande med folkhälsoarbete eller förebyggande hälsa. Därför att det minskar den marknad på vilken de tjänar pengar. De är ute efter att tjäna pengar på att så många människor som möjligt behöver söka sjukvård. Och då säger vi, då är det bättre att vi bedriver välfärden gemensamt så att vi har samhällsnyttan och medborgarnas bästa för ögonen och alltid ser till att fördela vården efter behov. Men jag tror arbetsledningen kommer tydligen in också. Är det den viktig? Jag har en partikamrat i Stockholm som jobbar på Sankt Görans sjukhus som nu är privatiserat. Från början, när det precis privatiserades, då var han entusiastisk och sa äntligen får vi ett företag som lyssnar på oss som arbetar här och vi får möjligheter att få inflytande. Men nu har det gått ett antal år sedan Capio tog över Sankt Görans sjukhus och nu säger han, nu är det precis samma motsättningar, samma svårigheter. Sen finns naturligtvis personalkooperativ som ibland vi tar över själva. Problemet med det är att när vi en gång har sålt det som är gemensamt, då har vi inte längre makten att bestämma var det kommer att hamna. Och vad vi märker nu är att riskkapitalbolagen mycket aggressivt köper upp vårdcentraler eller kooperativ eller sådana som drivs på annat sätt eller med mindre enheter. Så att det är de riktigt stora riskkapitalbolagen som nu börjar få monopolställning på olika håll. Så har man en gång privatiserat, då har man också avdemokratiserat genom att makten inte längre ligger hos väljarna och de folkvalda politikerna. Till er som kommit nya hit till Vågetorget vill jag bara informera er om att vi debatterar välfärd mellan Vänsterpartiets ledare Lars Ohly och Kristdemokraternas socialminister också Göran Hägglund. Riskkapitalbolag som sagt köper in sig allt mer inom vård och omsorg. Vänsterpartiet hävdar ju att de gör allt för att slippa betala skatt. Och Skatteverket har bedömt att riskkapitalbolagen gömmer undan sådär cirka 10 miljarder om året. Ett sätt att värna välfärden är enligt Kristdemokraterna att ha framgångsrika företag som betalar skatt som man sedan finansierar välfärden med. Göran Hägglund. Det är inte helt fel om bolagen som arbetar med omsorg kan komma undan skatt som då ska finansiera och välfärden. Det som är det allra viktigaste i varje sånt här sammanhang är ju förstås att vi har en kvalitet på den verksamhet som utförs. Vare sig det handlar om sjukvård, äldreomsorg, skola eller vad det nu kan vara. Att man har noggranna uppföljningar, en bra tillsyn och ständigt gör jämförelser mellan olika verksamheter. Det här är grunden för att det faktiskt ska fungera. Sen är det ju så att du och jag som patienter eller äldre eller vad det nu kan vara får en möjlighet att välja. Det driver utvecklingen. Ja, men tillbaka till grundfrågan. Ni får ju inte in skatt i finanserna. Då ska man se till så att skattereglerna fungerar på det sätt som de ska. Där har ju Sverige nu under de senaste åren slutit dubbelbeskattningsavtal efter dubbelbeskattningsavtal med alla de här konstiga små öarna som vi knappt vet vad det heter. Själva syftet är hela tiden att ha ansvarsfulla, långsiktiga ägare som kan driva verksamheten så att vi får fler aktörer. För när fler gör på lite olika sätt så kan vi också jämföra vad som faktiskt funkar och det utvecklar all verksamhet. Är du nöjd med hur det går till idag då? Att riskkapitalbolagen kommer undan att betala skatt som skulle... Jag är inte nöjd med om det finns företag som skulle betala skatt som smiter undan skatt på ett oriktigt sätt. Självklart inte. Då ska man ta itu med det. Men jag är väldigt nöjd. Ja, genom att till exempel nå de här skatteavtalen med andra länder som gör att vi faktiskt får in pengarna genom att både
båda länders regeringar är angelägna om att, att lösa sådana här problem. Men vad, vad vi faktiskt kan se ute i verkligheten, det är ju då att vi har fått nu på kort tid 233 nya vårdcentraler, alltså en ökning av antalet vårdcentraler med 23% på ett par års tid. Det gör att fler människor har vårdcentraler nära sig, att fler personer kan välja om man tycker att det inte fungerar riktigt bra på en vårdcentral där man har gått, så kan man gå någon annanstans. Och det gör ju att den första vårdcentralen måste skärpa till sig lite grann. Och det här driver utvecklingen som gör att vi får bättre kvalitet, bättre omhändertagande, bättre bemötande, snabbare att få tider och så vidare. Gör alla på precis samma sätt i en enda, som Lars Ohly vill då, är allting i offentlig sektor, så tror jag att det lägger en effektiv hämsko på utvecklingen som gör att vare sig kvaliteten eller tillgängligheten blir den som vi vill att den ska vara. Därför är det bra med många aktörer. Du är inte orolig för att det inte kommer in tillräckligt med pengar för att fortsätta utveckla välfärden? Nej, alltså det vi kan se framöver nu är ju att skatteintäkterna kommer att öka väldigt kraftigt genom att fler människor kommer i arbete. Vi kommer, om prognoserna håller, alltså i 2014 och 2015 ha en arbetslöshet som är lägre än vad den var innan krisen 1992. Så Sverige har några riktigt bra år framför oss. Och vad vi ska göra det är att ta ansvar och naturligtvis satsa på att utveckla välfärden. För att framöver kommer vi ha jättemånga utmaningar i form av allt fler som blir äldre och vårdbehövande. Det kommer fram nya metoder att förbättra livskvaliteten för människor, och det ska vi ha resurser till att göra. Hör jag rätt om du säger att fler kommer att arbeta och betala skatt och det kommer finansiera välfärden? Ja. Inte det, riskkapitalbolagens vinster? Nej, det som finansierar det är att du och jag betalar skatt och att vi får, och naturligtvis också ta skatt av företag och moms och allting annat som vi betalar skatt genom. Och att vi på det sättet finansierar verksamheten gemensamt. Det, vi har gemensam finansiering och vård efter behov, och det ska vara grunden fortsättningsvis också. Jag tänker vända på kuttingen nu.